God morgon, god morgon. Då är vi torsdag idag. Inte helt planerad dag, så att vi får se vad som händer. Häng på. Tjena. Okej, då är vi i Gamla stan och vi ska hämta upp en större inköpschef, så att håll tummarna så får vi se här om vi drar hem någon stor affär. Du får en indisk part från Jokutan om du hamnar direkt. Du spelar in det, va? Ja. Ja, vilket trauma. Ja, det var dig. Vet du vilket trauma det är? Det är det. Ja, då är vi på Vasagatan 7. Värsta garaget, va? I alla fall, mötet gick bra idag. Så vi är glada. Här ska det vara en kvarn som inte lirar. Får man ta och läsa det, va? Vart kommer hissen? 2, 6, 3, 2. Hallå. Yes, nu var vi klara här. Vi löste problemet. Inga konstigheter. Ta visen ner. Neråt. Vi lägger på den här. Ja, det här fixar vi bra. Som smooth. Handen i handsken. Vi har det. Det här var ju sista jobbet för dagen. Så skönt. Kom igen nu! Man vill ju bara hem! Där ja! Välkommen till den vanliga världen! Ja, ja. Ibland blir det så att man inte hinner med en middag. Då är det tur att donken finns. Tror vi avslutar vloggen där också. Have fun!